Hallå! Nu är det snart dags. Så jäkla taggad! Det ska bli så sjukt roligt att få börja jobba med er igen. Sommaren har varit lång. Men nu får du fan vad nog. Nu vill jag tillbaka till plugget. Vi håller på att fixa i ordning allting. Ställer i ordning alla verktyg. Så ni kan stöka ner igen. Det ska bli jättekul att se er igen. Hoppas ni känner som jag. Ha det bra hörni. Hej!